13 beräkna limes av 5 och därmed h i kvadrat. I parentes i kvadrat 5 upphöjt till 2. Så därmed 5 upphöjt till 2 dividerar med h. När h närmar sig 0. Så har vi kvadreringsregel. Det limes av 25 och därmed 10h. Kvadreringsregel och därmed h upphöjt till 2, så tar man 25. Dividerat med h, inte 2. Så den här blir 0. Så när h närmar sig 0. Bryter vi ut h, så har vi h. Sen parentes 10 och därmed h. Dividerat med h. Limes fortfarande. När h närmar sig 0. Nu kan vi få bort limes genom att sätta in 0 till h, för vi 10. Så gränsvärde eller limes för gränsvärde för den här nu då är 10.